Veckans sparpodd gästas av Pontus och Karl från Protein Fonder. Och vi pratar givetvis hur man bygger en hedgefondportfölj. Det blir lite Swedish Match och, bud. och inte minst en ordentlig känga till ESG. Allt detta och mycket mer reder det vi ut nu. Kör vi igång. Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden. Ny vecka. Och välkomna, Karl Gustafsson Pontus Dacmo. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Ni driver Protein Fonder. Första månaden som ni är live, reflektion från den här tiden på börsen? Ja, som, jag, som jag sa till dig innan, här så är det, ju, eh, det är fascinerande att det är tillåtet att ha så här roligt ja. roligt. Får man, får man säga så? Ja, men det får man. Sen är det ju ett, det är ett stort och tungt arbete inför. Det är inte bara starta en fond i en handvändning. Ni har kämpat för det här, och eh, nu får man skörda lite frukterna. Ja, processen har väl pågått sen eh, augusti, september förra året för att dra igång eh, första 1 april. Så det var ju, eh, eller 1 maj, ja. Så det är ett långt, långt och hårt arbete som, som, som faktiskt fortfarande pågår i, i, i hög utsträckning. Ja. Men känner du samma, Tapp Tappdansar du till jobbet? Jo, men Absolut. Det är jättekul. Pontus och jag är ju helt fria att placera som vi vill. och ja. eh, känner väl alltid ett visst vemod 17.30 på fredagarna, liksom, att det, det tar slut. Liksom. Uh, men det kommer i måndag igen. Då är det viktigt för oss att behålla den glädjen inför. Uppdraget, ja. så att säga. Ja, ja. Ja, alltså, för, för Nu har ni gjort det hårda arbetet för att starta igång fonden, men nu är den live. Mm. Så nu, eh, nu finns det en förväntan att ni ska skapa avkastning. Hur, hur känns det? att liksom möta den förväntan? Vad säger du, Pontus? Ja, alltså... Att eh, investera lite grann som att vara eh, manager för ett fotbollslag. där, där Du ska ha en allround-trupp som är duktig på att försvara och också ja. ha lite spetsar. Ja. Med den skillnaden att det finns ingen domare som någonsin blåser i visselpipan och säger nu matchen är slut. Utan Den här matchen pågår. Eh, för evigt. Ja. Eller så länge du pallar. Ja. Eh, och det, ja, det... Det är utmanande. Men har du en portfölj som du satt ihop, som du tycker är jobbig mm. då har du kanske inte satt ihop en riktigt bra portfölj. Ah. Du måste ju ha sinnesron. Att kunna leva med din portfölj. Ja. och inte tjäna, Som nu, till exempel när börsen öppnade för tio minuter sedan. Jag har inte kollat hur börsen har gått. Och jag känner mig ganska trygg i att vår portfölj är komponerad sådan att den klarar sig alldeles utmärkt utan oss. Även om det förstås finns en, en, en korrelation mellan tid framför skärmen, så att man upptäcker fler möjligheter och agerar på fler möjligheter så kan man absolut eh, ta ett kliv tillbaka och reflektera ja, ja. Eh, några dagar. Man måste inte agera hela tiden. Sen finns det ju det som jag menar, fotbollstränare... Man är alltid, det är någon som gör självmål, det är någon som missar en straff. <här> ja. Sånt händer ju. Men vi har varit lyckligt förskonade från det hittills. Vi har ju snarare haft lite tur i laguttagningen. Tur kanske är fel ord, men eh, vi har ju fått ett bud på ett portföljbolag som har gynnat oss. Den här, Swedish eh, Match gissar i ah, okej. Okay. Och, ja, men ska vi hugga er på den direkt, då, kanske? För, vad var det som hände? Eller varför låg ni långa i Swedish Match? Om man börjar börja där? Nej, men det är ju ett fantastiskt ja. bolag. Det har ju vuxit bra över lång tid. Eh, många har ju valt bort det av så kallade ESG-skäl. Ja. Ja. Vi tänker lite längre än så och ser att det här faktiskt är skadereducerande. Det är en punkt vi kan debattera, men vi har gjort det i valet. och vi är trygga med det. Sen blev det ju då att vad vi hade tänkt vara en långsiktig komponent i portföljen. Kom det ju först budrykten, som vi kan gå in på. och sen kom det ju de facto ett bud då. redan efter en vecka. vi hade varit igång. Och Det är ju alltid en blandning av glädje för det blir momentan avkastning när ett bud kommer High five på den. Ja. Sen om man tänker ett steg längre... Ah, nu tappar vi ju en stabil mittfältare i portföljen om vi ska fortsätta med fotbollsanalogin. här. Och Vi måste värva in någon annan med de osäkerhetsfaktorerna som finns där. Men jag tror att hela den situationen är ett typexempel på hur vi tänker att vi ska skapa avkastning framöver. Ja, det är, ju, det är, ju, det är lite roligt just situationen i Swedish Match. för Där kombinerar ju våra erfarenheter ganska väl. Då. För Det som hände, då om vi skärskådar situationen kring Swedish Match mm. var ju att <clears throat> ganska omedelbart efter stängning... Jag kommer inte ihåg om det var det, var jag ihåg tror att det var den 9 maj. så kom det en artikel från Wall Street Journal som kom alltså väldigt lägligt då efter svensk stängning, men den amerikanska börsen fortfarande var öppen. Mm. Så kom det en artikel då som citerade högt upp insatta källor. Eh, att Det pågick eh, långtgående diskussioner om ett bud då, eh, på Swedish Match från Philip Morris. Och eh, Det som händer då när, när en eh, sån där artikel kommer ut är ju att då reagerar ju Philip Morris-aktien på ett eller annat vis. Och I det här fallet så gick den ju då upp. Uh, vilket indikerar att aktieägarna i Philip Morris ser positivt på ett förvärv. Och Då var ju även en, en prisnivå var ju nämnd. på Över 15 miljarder dollar var ju nämnd då i den här artikeln. Och Sen tog det ju inte mer än en timme, ungefär så var ju både Swedish Match och Philip Morris ute med pressreleaser som bekräftade att det pågick diskussioner. Men den där timmen var ju då... Uh, och Då, då är ju vår erfarenhet att... Carl, då, som har jobbat som, som IR-ansvarig på ett large cap i, i Sverige, då, på Hexagon konstaterar ju krasst att eh, du kan inte få ut en pressrelease undertecknad av en styrelse på en timme. Nej, om du inte redan har förberett den. Exakt. Ja. Så det här är ju ett, ett sätt att testa marknaden eh, och känna av om prisnivån är tolerabel för aktieägarna, och så vidare. Och så vidare. Så, och det som hände, när vi drog den slutsatsen... att Det här är ju ganska långt gånget och väldigt sannolikt. Eh, i Match har ju varit ryktad som ett uppköps, eh, en uppköpskandidat ända sedan jag började i aktiemarknaden liksom 1999. Ja. Eh, och att det nu till slut händer är, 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 är intressant. Ja. Men det som då hände dagen efter var ju då att på morgonen så eh, indikerade ju då aktien upp eh, 25 procent kring 95–94-nivån. De här 15 miljarderna då, som var nämnda i, i, i artikeln eh, det är ju någonstans 100 kronor per aktie. Och Vi, vi tyckte ju att det, det låter ju för lågt. Det kommer bli mer än så. Eh, men då innan marknaden öppnade så var det en av de globala bankerna som gjorde en marknad i, i aktien på runt 94 kronor. Så vi hade ju, eh, en relativt liten position i Swedish Match. Eh, och på 94 så tyckte vi att där ville vi ha mer aktier. Så vi, köpt, vi dubblade vår position innan marknaden öppnade, eh, på fredagen. Och sen eh, gick det ju förvisso bara upp till 95 någonstans. Ja. Eh, men ytterligare en dag senare kom ju budet då eh, på 106. Ja. Eh, så det, det var ju där... Det blev en snygg trade. Vi förstod trodde vi vad som höll på att hända, och det visade sig att det var just så som vi, som vi misstänkte. Då. Så att, ja. eh, men det att det var en ganska liten position från början har att göra med hur vi har konstruerat portföljen. Eh, att vi har, i, i, Som vi ser marknaden just nu, med liksom förhöjd osäkerhet och inte riktigt läge att vara, försöka vara en hjälte, och ta stora bett så har vi ganska många relativt små positioner i relativt stabila bolag, snarare än ja. stor koncentration i portföljen. Och när ni säger många, Kan, man, kan ni ge en tum, tumvisning? Hur många är många? Liksom? Ja, men det, det på, i, vi har ju liksom Två sidor av vår portfölj vi har den korta sidan och den långa sidan. Och I ja. den långa sidan så kanske det är ett, eh, mellan 35 och 40 innehav ja. i dagsläget. Och kortsidan? Kortsidan är... Ja, vad kan vi ha just nu? 6-7 en olika enskilda kortar. och Sen har vi en korg med småbolag och en korg med stora bolag. Ja, ja. Motsvarande index. Just det. Och Jag ska inte tvinga er att avslöja alla de där namnen, för jag vet ju att Ni själva inte helst vill prata om aktier, av just möjligheten att kunna vara flexibel. Kan inte du bara utveckla lite varför, varför ni inte vill prata enskilda aktier? Vad säger du Carl? Ja, men vi känner väl efter att ha gjort det här i, i många år... Med Pontus har varit aktiemäklare och jag var förvaltare. Pontus och att förvaltare tidigare, att man, Så fort man yttrar ett innehav i portföljen offentligt så skapas det en slags mental förankringsposition ja. i, i det specifika bolaget. att Nu har jag berättat för omvärlden att jag äger aktie X. Då måste jag hålla den en, en tid till. Då, liksom. ja. Ja. och eh, Det är inte bra för prestationen i fonden, då för det förhåller sig så alltså att... Ja, men aktien bryr sig inte om om du äger den eller inte. Liksom. Det är ju en känslolös varelse, en aktie. Men när du börjar då känna liksom att okej okay, ja, nu har jag nämnt för omgivningen att jag äger den här ja, då kan du inte sälja den dagen efter. Och ofta, när man inser att man ska förändra sin position i en aktie, det kan ju vara på en... Ja, jag ska inte säga magkänsla, men lite så är det ju. faktiskt Det kan ju vara en viss nyans man snappar upp. Man kan höra vdn säga något konstigt, man kan få en, eh... en, en känsla. om ja. vi säger så. Ja. Och då ska man ju kunna agera på det. Och Det är väl det vi känner också här under den första månaden av eh, verksamhet. Att eh, Det lönar sig att vara ganska aktiv ja. och, och tänka till. Och Vi har ju ett uttalat syfte med, med, med fonden att den inte ska bli för stor, för vi vill ju kunna utnyttja dem små prisförändringar som sker hela tiden. Ja. Och De baseras ju ofta på vad som sker med sannolikheter snarare än utfall. Då. Just det. Så Det är liksom en, ett, ett, ett noga uttänkt eh, drag. Ja, jag, jag tycker att det är ett otroligt nyktert sätt att se på det. Man Som, man, som människa har ju hela tiden tankevurpor mm. eh, och som investerare inte minst också. Och eh, Att bara observera att liksom, när man säger namn aktier så förankrar man sig då behöver man nog försöka undvika det för att just kunna vara eh, lätt rörlig så man kan manövrera om sin position ifall man nu känner för det. Så det, det är fullt rimligt. Eh, men tillbaka till, jag ville bara ha den insticken. för jag tycker att det är ett mm. ganska sunt sätt att se på det. Men tillbaka till Swedish Match då. Är det sista sagt där? Kommer liksom budet gå igenom allt sånt? Ja, det pågår ju en hel del verksamhet eh, bakom stängda dörrar, eh, misstänker jag där olika aktieägare diskuterar med olika stakeholders ja. vad som är en rimlig nivå och så vidare. Men jag kan ju tycka att... Eh, det, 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 det man kan veta är ju hur Philips Morris aktie har reagerat. Och den har ju prisat in betydande synergier med Swedish Match. Och aktieägarna förefaller väldigt nöjda. Och Jag tror ju att om du läser dokumenten som finns från Philip Morris kring det här budet på Switch Match, så har ju de... De har ju verkligen committat sig till det här budet. Ja, ja. Och det ju, ligger ju i deras strategi att öka sin andel um, non combustible alltså icke-brinnande tobak. Ja. <laughs> och Just där är ju Switch Match en unik tillgång i och med att det är uh, den största nikotinpåsetillverkaren i världen och som har liksom 60 plus marknadsandel på den snabbväxande marknaden i USA. Så att Jag tror ju att Swedish Match är värt mer för Philip Morris än vad det nuvarande priset indikerar. Sen handlar det nu då om huruvida aktieägare i Swedish Match kan samordna sig, eller var och en på sitt eget håll komma till en slutsats att ja. vi tackar hellre nej. till det här budet. Och då har vi ju sett i, i, i pressen eh, vissa aktieägare ut och uttalar sig och säger att det är för lågt. Va? Mm. Det eh. låter som att det är bäddat för ytterligare lite drama. Ja, min, min gissning skulle mm. väl vara att eh, den här affären blir gjord ja. eh, på ett högre pris eh, ja. än 106. Sen kommer det säkert vara eh, lite rörigt eh, fram till dess. Men du kan ju se att det går ju igenom ganska mycket volymer i marknaden nu. och Det betyder ju att det är någon som delar den uppfattningen. Men Har man börjat se att någon aktivist liksom tar position för att pressa butet? Ja Det finns ju ingenting publikt Nej. som antyder det. Det finns, ja. en, det finns ju en grupp med specialiserade fonder som framförallt är baserade i Storbritannien och USA, som alltså riskarbfonder. De engagerar sig i i ja. publika bud och plockar upp de här smulorna som blir kvar. Ja. Som aktien handlar nu 101, 102 budet är på 106. Då finns det ju stora fonder som tycker att vi ser bättre möjligheter annanstans än att sitta och vänta på de här procenten ja. till september. eller vad det nu kan bli. Och Då vill de sälja, och då kommer de här riskarbfonderna då och köper den där spreaden. Ja. Och Har de uttalade ambitioner att de vill ha 10 för att kunna Nej, utan, där. Nej, de, det är bara, de nöjer sig, med de där nöjer sig ofta med den där procenten, men du vet ju inte vem det är som köper. Nej, just det. Så det är ju omöjligt att säga. Så Vi spelar ju sannolikheter. Vi, vi, Vår övergripande filosofi är att ta asymmetriska bets. Ja. Och I ja. det fallet så tycker vi att att äga Swedish Match på 101 kronor när det finns ett bud på 106 är ett ganska bra asymmetriskt bets. Ja. Dels för att vi anser att eh, Swedish Match, stand alone... Alltså även om den här transaktionen inte skulle gå igenom, så anser vi att Swedish Match förmodligen är värd mer än 106 kronor. Mm. Eller 101, som det nu handlar i. Eh, så vi är ju glada att få vara ägare. Så Även om budet faller, så blir det ju trist för fondens avkastning på kort sikt. Men... Eh, samtidigt så tror jag att om, om några år så är Switch värt, värt mer än så ändå. Ja. Eh, plus att det finns en inte obetydlig sannolikhet att budet blir ännu högre. Ja. Men, fatt, men Den, är ju rätt spännande, den här asymmetriska risken är alltså spännande. Begränsa nedsida, se potentialen på mm. uppsida. Den kan ju ofta vara svårare att bedöma i verkligheten än, än vad liksom man kanske har en aning eh, som i det här fallet, då att Swedish Match att budet går igenom ganska troligt. Om det inte går igenom, hur mycket är nedsidan? Kanske inte så mycket. då om det är ett fint bolag i grunden. Men bud går ju ibland inte igenom. Mm. Haldex -exempel och lite andra genom åren. Mm. Hur vet man hur mycket nedsidan är kortsiktigt? Jag tänker att Strategin kan vara ganska given, men taktiskt kanske man behöver manövrera. kring Det där. Ja det vet man ju förstås inte. Nej. Och ni, för jag menar, det jag egentligen vill hugga lite på är att ni, ni, ni pratar om att ni jobbar med sannolikheter. Och det är ett väldigt sunt sätt att se på det. Men sen är ju börsen ibland, utfallet blir något helt annat än vad sannolikheten sa att det skulle bli. Ja, Saker som aldrig har hänt förut händer ju hela tiden. Ja. Så det, får man ju ha det får man bara liksom leva med. Men, men har man gjort sin läxa och har tillräckligt många bett att sannolikheten är i ens favor? så borde väl ett gäng falla ut? Över tid så, ja. så har du hyfsad sannolikhetsbedömning så över tid så bör du avkasta okej. Okay, ja, ja. Tror jag. Och för hur, hur är alla era positioner, det är liksom- där gör ni den här avvägningen, asymmetrisk risk-reward. Ja och nej. Vi har, ju, vi, vi har ju strukturerat vår portfölj så att vi har på långsidan... Då, vi kan ju vara både långa och korta, eh, och är ju det samtidigt. paradoxalt nog. Men vi, vi, kan ju då, vi har då på långsidan så har vi tänkt oss att det är tre eh, korgar eller tre hinkar med aktier. En är eh, stora kvalitetsbolag som vi kan tänka oss att äga över lång tid. Um, och Där har vi liksom en tredjedel av vår långportfölj. Sen har vi en tredjedel små och medelstora företag som vi tror är, över lång tid, den del av portföljen som kommer skapa god avkastning drivet av tillväxt. Och Sen har vi en tredjedel av portföljen där um, vi, vi agerar på special situations, lite mer taktiskt, ja. lite mer opportunistiskt. Eh, och Efter en månad, här nu då, när vi har varit aktiva, så kan vi ju se väldigt tydligt att den här första delen av portföljen med stora bolag... Eh, där låg ju Swedish Match, då, och det blev ju eh, bud på. Eh, men den har vi ju inte rört. Nej. Vi har ställt lite optioner, för att vi såg att okay, det kanske kommer att dala lite svagt så alltså, vi ställde lite calls. Och har fått en, en, Lite avkastning, extra avkastning från det, då, men vi har inte agerat så mycket i de papperna. Och Samma sak i den här små och medelstora eh, hinken. Där har vi eh, haft ganska små positioner mm. som vi vill bygga upp över tid. Då. Så vi har adderat lite grann i de som har kommit ner kraftigt. Ja. Eh, och där har vi nordiska liksom, tillväxtpris? Ja. ja, inte bara tillväxt, utan kvalitetsbolag på den mindre sidan också. Men där vi har haft bäst avkastning, tror vi för månaden är inte nu, mm. är i den här taktiska delen av portföljen. Mm. För att det vi har haft nu har ju varit en osedvanligt volatil marknad. under maj månad, Det vill säga det har varit en sån här typisk varannandagsmarknad att Börsen har varit ner några procent, och sen har de varit upp några procent, och så ner. så Kan du agera och vara en liten spelare och ha en, en, en bild vad en aktie är värd, och att det är en överreaktion eller det är flöden som gör eller vad det nu må vara eh, så kan du som liten spelare eh, tjäna pengar på ja. det. Och det har vi gjort. Eh, och det vi, eh, vi, vi tar det som en intäkt att, vi, att det är viktigt, när marknaden är så volatil att våga vara aktiv och att våga ja, ja. Eh, agera. Helt enkelt. Men Där har vi tre, tre hinkar på långsidan. Vad, kortsidan, då? Vad, vad är den för typ, Är det en hink? Vad är det för typ av case man jobbar på kortsidan? För ni är nettolånga, gissar jag. ändå. Ja, vi har ju, vi, vi har ju varit... Nu börjar ner ner eh, i maj månad. Eh, och Vi har varit nettolånga hela tiden, någonstans mellan 10 och 30 procent av snitt 20. Eh, och På kortsidan har vi ju varit relativt aktiva, för det har ju varit stora rörelser. Ja. Eh, och Där har vi inga stora, enskilda positioner. för det, det, Igen, asymmetrin. Va? Mm. <laughs> när du är kort en aktie, så är... Om den, den kan ju gå upp hur mycket som helst. Ja. Det vill säga att Du kan förlora hur mycket som helst. Eh, men den kan bara gå ner maximalt 100 ja. eh, Och När du är kort en aktie, så har du alla emot dig. Du har bolagsledningen, du har andra aktieägare, du har andra förvaltare, du har analytiker. Du har pressen. Du har... egentligen Alla tycker ju att Hela Reddit -forumet. alla forumet tycker att aktier ska ja. gå upp. för Det har de alltid gjort. Det är ja. därför man äger dem. Ja. Men är du short, då är du ganska ensam. och Det är ju ofta så att aktier som går ner de tar, de tar trappan upp och hissen ner. så Du får ofta betalt väldigt plötsligt i, i en short och då får du ju gärna vara beredd att ta hem de pengarna. Så du behöver vara lite mer aktiv på single-stocks, alltså enskilda shorts. Ja, ja. Och det har vi varit. Och det har Nu har Vi inte gjort, vi har inte stängt månaden ännu men jag skulle tro att vi har, vi har tjänat pengar på våra kortpositioner. Den här månaden. Ja. Men, men där är det case där ni bedömer antingen värdering för hög eller utsikterna försämras? Eller liksom. ja, eller det måste den finnas kom... någon trigger, då gissar jag, För Ni fattar ju det här att hissen det ska gå fort ner. Så någon, eller Letar ni någon form av trigger, eller är det bara att... Det här är... Ja, alltså det, det, det är svårt att generalisera. Det, det, beror, det är väldigt olika. Vissa kan vara lite mer top-down-drivna. Eh, du ser en försvagning av ett marknadssegment eh, som ligger lite längre fram i tiden, rent strukturellt men där det fortfarande ser väldigt bra ut och aktien fortsätter att gå upp. upp, upp. upp. Men du vet att om ett år så kommer det se radikalt annorlunda ut. Då är frågan när ska man tajma den. Ja. När, när når vi maximal optimism? Liksom när börjar vi se tecken på att det börjar bli svagare? För att, så det, blir, det blir en del flödesanalys också. Vad, vem ska sälja? Vem är liksom den marginalköparen i det här? så Det, det är en kombination av ja. väldigt olika... Det är, svår, det är som sagt, svårt att generalisera. Ja, ja, men jag fattar. Men kan man väl säga att det finns... ju på så här kort och sikt ganska mycket av en momentumeffekt. effekt alltså när, när det går bra, så tenderar det att fortsätta gå bra. Alltså folk köper, ser att alla andra köper och så fortsätter de att köpa tills dess att liksom pianot slutar spela och så börjar momentumet i, i nästa riktning. Nu har vi haft negativ börs i ett halvår snart. Kanske lite mer om man kollar på små tillväxtbolag. Och det tenderar ju att fortsätta vara negativt tills någonting extraordinärt händer. Så liksom pendeln svänger. Tänker ni, försöker ni liksom hitta den momentumet att rida på? Eller är det... Nej, Nej. Det, det skulle jag inte säga. Men det är klart att man tar med sig marknadsövergripande riktning. någonstans i, i bakhuvudet. Ja. Uh, För det jag egentligen ville komma in på är... När ni, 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 ni jobbar givetvis ganska mycket bottom-up, Alltså kollar enskilda bolag. Men, men går ni in och funderar på... Så här, vart just nu, då, nu är det en sur börs. Är det då en riktning att så här, vi har en överdriven negativism- och det kanske man ska ha med sig hela tiden? Eller? Ja, men någonstans är ju... När ett pris sätts på en marknad så är det ju en, tillgång, det är en, det är en fråga om, om tillgång och efterfrågan. Ja. Och i slutändan så är det ju... Vem är, vem är marginalköparen av aktier och var kommer de pengarna ifrån? Och när du har haft en extraordinär situation på så många sätt som vi aldrig har varit med om tidigare, där det har liksom triljoner har pumpats in i likviditet i systemet. Mm. Egentligen ett, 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 ett fenomen som har pågått nu sen 2009 egentligen att centralbankerna har stått och liksom vridit på kranarna på max på alla håll och kanter, mm. som, som pikade någonstans här under pandemin. Och nu så ska vi helt plötsligt vrida åt kranarna. Och Samtidigt som vi vrider åt kranarna på likviditeten, så, så går räntorna upp. så har du supply chain issues, så har du liksom lite längre nedstängningar i Kina än vad du kanske hade väntat med dig. och du har ett krig i Ukraina, och du har ökade kostnader för försvar. Och du har energipriser som går upp. Ja. Um, det finns mycket dåligt där ute. Då ut. är det så här... Liksom, ja. okej... Okay, um, kanske det inte blir lika lätt Nej. framöver eh, med en, en, en räntenivå som liksom har tagit fart och bostadspriser som börjar smyga neråt. Eh, då kan du prata hur mycket du vill om, om liksom att aktier ska gå upp men... När jag bara såg på om häromdagen liksom, att en barnfamilj med två barn och huslån ska ha 60 000 kronor mindre per år i disponibel inkomst. Men att de pengarna ska ju tas någonstans ifrån. Ja. och du ser ju redan nu hur Konsumentkrediter börjar gå upp. så Man, man vill ju först inte förändra sin konsumtion eh, Nej, i precis. första läget. Då. Men, så men, så du, du tar lite konsumentkredit för du vill bibehålla den, den nivå som du har haft. under en lång tid. men jag menar, Köper du ett cykelställ till från Thule nu liksom för 4 000 spänn? Jag vet inte. Nej. Men sen är ju alla är ju redan korta Thule, så den kanske är en lång. Ja. <laughs> man får vara ödmjuk, mm. för, att, för att det här är inte, det här är inte lätt. Då. Kommer, för det har varit tuffa perioder för hedgefonder, alltså nu när räntorna har gått ner. och så vidare. Alltså den klassiska har jag ofta haft Mm. komponent av räntor. Kommer vi se lite revival för hedgefonder? Här nu då, när det både blir tuffare tider, lite mer slag i börs och att vi kanske har en räntekomponent som plötsligt ger en positiv avkastning. Jag hoppas ju det och tror vi, okay. det. Nu är ju ni partiska. Vi är absolut partiska. men det är, ju så här, det är också så att Vi har ju haft möjligheten att designa vilken struktur vi vill. och Jag skulle mm. ju inte sätta mig med mina egna pengar och förvalta en strategi som jag inte tror kan både bevara kapitalet och växa kapitalet. Nej. Skulle vi ha liksom startat en eh, long only small cap ESG-fond då, då hade jag inte varit lika nöjd idag. Liksom. Nej. Eh, för att... Det känns lite som att vi har blivit påminda om, sista månaden om att det kanske inte är en mänsklig rättighet att börsen går upp 20 per år. Utan du, kan ha, du? du kan ha flera år av ganska mögig börs Faktiskt. Jag har varit med om det i perioder. Ja. Eh, och det här liksom Man pratar om V-shaped recovery. Att, att, att börsen studsade som ett jehu efter covid. och att man har blivit eh, rikligt belönad om man investerar. Gick all in på botten efter finanskrisen. Det är ju det den här generationen av investerare som är aktiva i marknaden har i bakhuvudet. Vår mönsterigenkänning är ju att bottnar ska köpas. Ja, by the dip. <laughs> det är ju något mekaniskt i det som sker nu när inte går upp. Då ska ju avkastningskravet på börsen förändras. Mm. Och det är liksom... ju det bara sker. Det är bara en, en mekanism som ska verka ut. Ja. och Nu när du kan köpa en, en tioårig obligation och kanske få 2,5 ränta eller 3 som man får i USA, då kommer de här stora krafterna in. Då kommer ju liksom stora pensionsbolag. Ah, men vänta, nu behöver man inte hålla på med aktier som skapar massor med problem med vd som slutar och ESG-bekymmer. Jag kan köpa en, en obligation. Och bara lägga den i lådan och rida det. Det är det vi ser liksom, hos aktörer som Storebrand och är ute och säger det här. Att, ah, aktier var ju bra, liksom. det har vi fortfarande mycket av men kanske på marginalen blir det lite mer obligationer när den här förändringen sker. Mm. Och när det liksom blir att avkastningskravet sänks och börsen går upp, då är alla nöjda och man tillskriver det till den... Liksom, Enskilda prestationer, att jag valde den här aktien som gjorde det så väldigt bra och bolaget har en ny produkt på G som ska ja, ja. vinna marknad. Men det sker på, på nedsidan liksom, och avkastningen ska upp. Då bör man leta förklaringar till det. Men det är bara en, det är bara en matematisk procedur som ska, ska ske till stora delar. Ja. Det är precis det vi har sett. Börsen är ner 20 men estimaten är inte ner. De är fortsatt... Så du, som så det var. Om du tittar liksom på marknaden som, som ett genomsnittligt P tal ja. så är det ju bara P som man rör sig i, inte E. Så det är ju, det, är ju den här, det, är det här avkastningskravet som drivet av högre långräntor har förändrats. Ehm, så multiplarna har ju gått ner. Men, men... Men det är ju bara en tidsfråga. Ja, kan man, kan man tänka. Ja. Det. det finns ju naturligtvis ett, liksom, ett nu är glaset glaset tolkning också. också. Ja. kan säga att nu har ju nog räntorna pikat. Den här åtstramningen har ju skett genom, delvis genom att börsen har gått ner. Mm. För Har du haft en efterfrågedriven inflation och du då kapar 20 av allmänhetens besparingar, ja. så kanske efterfrågan dämpas en smula. Och då kanske inflationen dämpas. en smula. Och sen så säger vi de här supply chain-frågorna de är av övergående karaktär. Och det här kriget i Ukraina... Vem vet, det kanske kommer en, en lösning. Eller i alla fall att man kan föreställa sig en lösning. Men inte allt för lång tid Och så kommer inflationen ner, och då har vi haft en botten som man skulle ha köpt. Ja. Så om sex månader så kommer vi stå här och istället för att säga att det är svårt och ja. allt det är, så, så tittar man bak och säger man, att ja, när vi satt där i maj, då skulle man ju ha köpt botten. Ja. Och gått all in. Ja. Eller så kommer man att säga att det var helt uppenbart att vi skulle få en, en global recession. <kör> och verkligheten är kanske någonstans däremellan. Exakt. Ja. Och Då är det ju så lyxigt då att har du en, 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 en liten hedgefond som vi har, mm. så behöver vi inte Säga att det här är once in a lifetime buying opportunity ja. eller världen kommer gå fullständigt åt skogen. utan Vi kan vara mittemellan, ja. relativt neutralt positionerade och göra enskilda affärer som var och en adderar till avkastningen i portföljen, mm. nästan oavsett vad börsen gör. Ja. Sen är det så att I och med att vi som strategi övergripande är nettolånga, för vi tror ju att... Någonstans så måste man tro på den finansiella kreativiteten och på människan, att vi kan skapa en bättre framtid. så Därför så bör ju börsen gå upp över tid. Det skapas mer värde hela tiden. så Därför tror jag att man över tid bör vara nettolång. Vi kommer korrelera med börsen en smula. Men den här första månaden, och möjligen under någon ytterligare månad så är vi mer balanserade, för osäkerheten är så pass hög. Just det. Jag gillar ert sätt att se på det. Att det. Man får någonstans förstå att verkligheten det blir sällan blir så illa som alla befarar i dåliga tider, och mm. sällan så bra som alla hoppas i goda tider. utan någonstans däremellan landar i verkligheten. Och den som är lite lyhörd och snabbfotad är ändå den som snappar upp de här subtila förändringarna som kanske på marginalen gör ganska stor effekt. Det är en kul grej, det där. Tycker jag, att... Det här Behavioral finance har ju blivit ett stort område ja. för, för aktiemarknaden. de sista åren sista Nobelpriset i ekonomi och så vidare. När ja. man läser den litteraturen, så kan man ju få uppfattningen att folk är ju inte är kloka. Liksom. De köper all, de, de säljer alltid på botten och de köper alltid på toppen. Jo, men det där är ju en reflexivitet. Det är ju, varför blir det en botten? Jo, för att alla säljer. Ja. Varför blir det en topp? Jo, för att alla köper. Så det är ju, det, det är ju en... en, en Självklarhet ja. att det är så. Det är inte att folk inte är kloka i huvudet. Utan det är att när alla springer åt samma håll, det är då vi får en botten. eller en topp. Ja, okay. Men, men Utveckla det. På vilket sätt är det en självklarhet? Då, eller? Ja, I och med att det är ja. en efterfrågan och utbudsfråga. Ja. Om alla vill sälja, vad händer med priset då? Ja, det, det går ju ner. Ja, och När alla som vill sälja har sålt. Ja, Då har vi botten. Precis. Ja. Så att jag kan tycka lite grann så här att man läser litteratur och så tänker ja. man att folk är inte är kloka. Men nej, nej. det är ju by design Ja. det blir så. Och Varför är vi så? Det är vi är flockdjur, vi, vi har våra instinkter. Ja, kan, vi, när vi... vi känner oron i luften av alla andra- så alla blir vi själva oroliga och därför agerar vi alla i samma riktning. Kan ta ett exempel. då? Det var ju den här, Precis när vi hade satt igång då, en timme in på fondens existens, kom flash-crashen. Stackare i London tryckte på fel knapp en decimal för mycket, eller nolla ja. för mycket. Vad nu var, liksom. Vila i frid, höll jag på att säga. Men det som hände då var ju liksom att specifika aktier gick ner väldigt mycket. Ja. Det var ju Många namn som påverkades, en del påverkades inte. Vi gynnades på marginalen av det där, Vi försökte ta, dra nytta av rörelsen. Men det, det förekom en tidningsartikel jag tror det var någon dag efter om att det var någon privatperson som hade sålt en aktie, jag tror det var en Bracer, ja. Som så här... Jag sålde alla mina på 61, här, för det verkade som att det var någon som visste något, eller att det hände något. Och Då ska, ska man inte hålla på med bossen, liksom. Nej. Om man så här, utifrån en prisrörelse, helt frikopplad från någon slags fundamenta säljer in i den, för att... Man bara tittar på priset och ser hur det förändras och tror att det finns någon slags bakomliggande... Fundamenta. När man har gjort det här tillräckligt länge så ser man ju liksom att det är så mycket oväsen. Dels i nyheter, dels i omvärlden, men också i själva prismekanismen. Det är folk som säljer för det är något index, det är någon fond som ska stänga ner. Eller något liknande ja. Där tror väl vi liksom till viss del att, att tid framför skärm också skapar möjlighet till, till avkastning. Det finns jättemycket jag vill hugga på. här, här ja, dels det här med pris. Rörelse, att agera på det. Priset är den absolut enklaste informationen. Den kan alla ha tillgång till. Logga in i Nordnet-appen, så ser du allting i realtid. Agera på det och enbart det är ju ganska naivt. Uh, för det är ju bara liksom ytskiktet av det. Så Jag håller med jättemycket där. Men sen till den här flash-crashen. Det är ju också svårt när man ser sånt. där. Alltså jag, jag kan ju fatta vad som, att det triggas i huvudet. Jag själv, när, när det här hände på måndagen Första tankarna som rusade genom mitt huvud var ju okej, okay, nu är det tredje världskriget. här. Nu är Det kärnvapenkrig. Och det skapar en oro. V vad kände ni när ni såg den här liksom, flash-crashen? Vi, med... vi sitter ju framför en herrans massa skärmar med all världens informationskanaler och eh, liksom ett tiotal mäklarhus, inklusive globala mäklarhus. Så Att det skulle ha hänt någonting som vi inte hade blivit upplysta om i realtid är osannolikt. Ja. Och så ser vi samtidigt att det är långt ifrån alla aktier som rör sig. Mm. Och det är, långt, det är i princip uteslutande Sverige som påverkas. Just det. Då drog vi ju slutsatsen att det här är ju någonstans någon som har råkat sälja alldeles för många terminskontrakt eh, ja. på alldeles för kort tid. Så vi kände oss ganska trygga i att det inte var någon större ja. ko på isen. Möjligen någon liten kalv som var ute och traskade. Ja. Ja. Så vi agerade ju ja. på det där, lyckligtvis. Även om det varit, det varit ett positivt bidrag till fonden, men marginellt. Ni ser prisrörelsen, precis som alla andra. Mm. Men att det där är ju bara första nivån av information. Ja. Ni mappar upp det. Vad har vi i nyheterna? Vad säger de? Ja. Har de snappat upp snappat någonting? Nej, det är helt tyst. No, Nån flash hade ju dykt upp om, om Kremlin hade börjat skjuta iväg ja. saker. Det, det skulle ju vara ett helt andra axel som skulle ha rört sig betydligt mer än så. Ja. Ja. Eh, så det var ganska uppenbart att det var något, något, något fel. Ja. Och den ser ju ni för att ni har erfarenheten. Ni, ni har upplevt marknaden över en längre tid. Ja, vi har tillgången ja. och vi sitter framför skärmarna. Jag menar, skulle jag, vi, skulle jag ha suttit på en buss och tittat bara på priser ja. så hade nog min upplevelse varit radikalt annorlunda. Ja. Och gör man det då Sitter man på en buss och bara kollar priser, Då kanske man ska vara lite försiktig med att med agera på det. Det kanske Man ska vara. Ja, att man ska bygga sig en bättre uppfattning innan man agerar mm. så att man inte bara för, för, faller i de här spåren som behavioral finance mappar upp. Att, för, för Då blir det snart, eller då blir det blir nästan så att man är lite galen när man agerar på så, så snabbt så äh, lättvindigt för att alla andra agerar För det är det är säger. prisrörelsen och tror att man ska kunna hinna fattar ett fatta ett rationellt beslut, men det gör man ju inte. Där och då. Ytterligare en grej som jag vill hugga på. Jag har hört ni nämna lite från titlarna ESG. Mm. Eh, vi var inne lite på det med Swedish Match eller att ni inte ville starta en small cap, long only ESG-fond. Vad är tankarna kring ESG? Framförallt nu då, Ni är i branschen, ni är förvaltare. Det är ganska mycket ESG-snack. Mm. Eh. Jag tycker att det är ganska problematiskt. Eh, det är... För att det finns i princip ingen forskning som stödjer att ska har någon som helst reell effekt på de problem de påstår sig lösa. Och det blir ju... Jag som cyniker kan väl tycka att det i mångt och mycket är ett marknadsföringsknep för att få större... Tillgångsmassa i, i fonder, för det är det fondbolag tjänar pengar på. Eh, sen kan jag tycka att det är eh, ett ganska stort marknadsmisslyckande och ett politiskt misslyckande att eh, den oro och den frustration som många känner inför världens oförmåga att på något trovärdigt sätt hantera de här enorma utmaningarna som vi står inför, när det kommer till framförallt klimatkrisen att man inte lyckas skapa mekanismer och policybeslut som på ett trovärdigt sätt adresserar dem. Right. Då agerar allmänheten på det sätt som erbjuds. Det vill säga, okay, vill du göra någonting för miljön, investera i vår ESG-fond. Mm. Men problematiken blir då att det har ingen effekt att du investerar i den. här ESG-fonden. Noll. Ingen effekt alls? Nej. Visa mig den ja. forskning som påstår på något vis att det finns en effekt. Det, det, det finns ingen. Eh, eller, det är möjligt att det finns någon. Men vi kan kalla det för att det är inkonklusivt. Ja. Det är ord och inga men det, jag, ja. det, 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 det irriterar mig väldigt mycket för att Jag tycker att eh, en av de största riskerna är att man som, som privatperson och konsument känner att man gör någonting. Ja. Men jag tror att det är eh, att du blir invaggad i någon slags falsk trygghet. att Jag har minsann agerat, eh, men det har ingen effekt, det du gör. Utan Det är snarare så att... Eh, tittar du på den senaste forskningen, så finns det eh, en hel del som säger att du, får, det, du inte bara har ingen effekt, du får också sämre avkastning. Men, för det här finns ju jättemycket att och, och liksom bita tag i. Det är... Jag gillar att du tar upp det. För det första är det ju liksom nästan så att man inte får säga någonting emot ESG. För att det finns liksom en... Jag vet inte vad det är. Eh, om det är greenwashing eller liksom den allmänna... Det är lite sådär... Eh, det är fel att säga att eh, det liksom inte funkar. Jag vet inte vad det är, men det, men det är någonstans... Jag kan uppskatta att du tar upp diskussionen. Men det jag vill ändå så här... På att folk agerar, folk, folk köper ESG-fonder, mm. tror att det här ger en effekt- Kanske att det inte gör en effekt, och så vidare, men, men kan det inte finnas den här reflexiviteten i marknaden, att bara för att alla ställer om dit så att blir det liksom krav på att ställa om och att det i sin tur... Politikerna misslyckades på att ställa krav på bolagen. Marknadskrafterna, så mycket kapital har slussats in i ESG-hållbarhet, ja. att det, ja, det är sin tur. Nej, men så, så, mycket så mycket kapital har ju flödat in till det här att det finns ju estimat som säger att det finns ju fler ESG-fonder än vad det finns fonder i hela världen. Alltså det finns ja. mer tillgångar i ESG-fonder än vad det finns tillgångar i världen. Oj, så många har skrivit under de här ja. eh, ESG-principerna, FNs Principles for Responsible Investing, ja. att det finns snart ingen som inte har gjort det. Så Du betalar en avgift på x antal tusen kronor per år för att få ha den här den loggan på din hemsida som fondbolag. Som säger att vi gör det här. Ja. Men du har samma fond som du hade tidigare. Alltså jag, jag vill inte komma ut som någon slags esg för Det är inte det som är poängen. Poängen är att vi har stora problem, ja. men de löses inte av schabloner ja. svagt genomtänkta policies och allmänt hållna exkluderingar ja. av bolag som Swedish Match. Nej, precis. För, för marknaden, När någon exkluderas är det någon annan som köper det. och kanske då får köpa Ja, ett. Det där är ju liksom så här, det är nationala, eller det företagsekonomiska argumentet till varför ESG-fonder och exklusion skulle ha en effekt är ju att du då implicit höjer kapitalkostnaderna för de bolag som, ja. eh, som blir exkluderade. Det vill säga Aktiekurserna ska gå ner då för att det finns färre köpare. Men det har ju inte hänt. Nej, ja, man kan väl kolla på Oljebolagen och se att de har ganska låga värderingar. Jo, men Det gäller ju samtliga oljebolag. Ja, ja det är sant. Och ja. och sen är det ju och De har fantastiska kassaflöden. Ja. by the way. Och Sen har du det där... Om du har en nordisk eh, fond då, och så exkluderar oljebolag de nordiska oljebolagen är väldigt långt framme när det kommer till ESG. Ja. och Många skruvar ju om sina affärsmodeller till att investera i mer gröna lösningar. och så vidare. Ja. Men den faktiska effekten, då om du då tror att kapitalkostnaderna har höjts för dem, är ju att de får en sämre möjlighet att konkurrera med sina konkurrenter i andra geografier. Och Vilka är då konkurrenterna? i de andra geografierna? Jo, i huvudsak skurkstater. då. Ja. Så du har då subventionerat indirekt konkurrenterna i Ryssland, Libyen, Venezuela etc. Och Den konsekvensen för vår energisäkerhet... då. För Det är ju ett faktum att den absoluta majoriteten av vår energikonsumtion när det kommer till transport, till exempel, Är ju fortfarande fossil. Ja. Så det här har du liksom en idealisk värld och en faktisk värld ja. som krockar när du har en aggressiv granne i öst ja. som hotar att vrida om kranen. Ja. Det, det jag tolkar det lite som är ju att ESG-arbetet i bolagen, det är där reella effekter sker. Det är där vi kan få liksom, eh, en omställning och så vidare. Mm. Men det är ju det här eh, kapitalflödet där det kanske pågår en del Ja, men ganska mycket fluff. Det pågår väldigt mycket fluff. Men jag menar, vill, du, vill, du, vill du ha en, en faktisk påverkan ja. genom ditt sparande, eh, som är, ESG är positivt så kan du inte förvänta dig att du ska ha en fenomenal avkastning samtidigt. utan det måste ju kosta någonting. Jag tror, jag tror till exempel att, att investera i, i, i eh, tidiga faser i bolag i privat eller nynoterad miljö, där... Eh, Resten av marknaden anser att det är för riskfyllt eller att det, det, det kanske inte är så sannolikt att det är framgångsrikt. Där kan du make a difference ja. genom att tillhandahålla kapital som vad ska vi säga, den icke ESG-delen av marknaden ja. inte bidrar med. Men är inte det då den här liksom, otroligt eh, liksom, teknologisk framkant, förnyelsebar energi, liksom, teknologi, den typen av bolag? Är inte det de som är...? Där, liksom, där du kan få den här reella effekten. Om säger, nu, nu har ju det varit på tapeten ganska länge. Sol, vind och vatten, alltså Nya sätt att ta fram de här energikällorna på, som skulle kunna byta ut de fossila. Skulle inte det kunna vara en avkastningskälla? Då? Absolut. Ja. Men, men att bara exkludera de bolagen vi har idag på grund av att man av godtyckliga skäl tycker att det där är smutsigt. Där kommer du inte få någon egentligen reell effekt. För att det är, marknaden är ju som sagt flexibel. När någon bara inte köper det, så kommer någon annan köpa det om mm. man ser tillräckligt starka kassaflöden. Det är, det är lite svårare än så. Man kan ju ta ett annat exempel, om vi går tillbaka till Swedish Match. Då. När tidigare svenskägt bolag. Numera ägs ju nästan uteslutande av utländska fonder. Ja. Vad får det för en effekt? Jo, dels det här beslutsfattande kring budets framgång eller icke framgång. Det är en diskussion som sker utanför Sveriges gränser. Det är ju amerikanska och brittiska fonder som har den här diskussionen. med Philip Morris. Och Om då budet förmodligen går igenom, vilket vi tror då kommer ju beslutsfattandet kring det svenska snuset helt och hållet vara i utländska händer. Så istället för att det tas beslut i Swedish Match huvudkontor i ett börsnoterat bolag där vi har liksom viss insyn och vi kan liksom se vad tankegången är- så kommer ju liksom det bestämmas av Philip Morris, ja. för syvende och sist. Liksom. Och har det liksom gynnat den svenska tobakspolitiken att så är fallet? Förmodligen inte. Liksom. Så det blir de här bieffekterna som kanske liksom är någon slags sekundär- effekt utifrån att man tänker att man gör nytta. Ja. Ja. Till sist har vi liksom en negativ konsekvens av det hela. Ja. Jag gillar det exemplet jättemycket. Alltså att man, man tänker att ja men, vi exkluderar Swedish Match snus för att det är tobak och sen så får man ändå de här konsekvenserna som gör att... Det, vi kanske nu, nu ska man väl inte säga, men På marginalen kanske att cigaretter eller på annat som är ännu värre tobak så att säga, kan få ytterligare utrymme. Mm. Jag, har ingen, jag har ingen aning. Alltså, mm. ja, det, ett annat väldigt tydligt exempel är Saab. Liksom. Ja. I en demokratisk stat, där en av de främsta uppgifterna är att försvara vårt sätt att leva och vårt, våra gränser ja. så har vi ett framträdande bolag i, i försvarsindustrin. Men det har ju då majoriteten av eh, de svenska fonderna exkluderat då för att det är vapen. Ja. Och Då kan jag tycka då att okej, okay, är det, är det här känns ju som att det är politi, politikens fråga ja. eh, snarare än... Några tjänstemän på ett pensionsbolag som ska bestämma eh, vad spararnas pengar ska investeras i. Sen, sen är det möjligtvis så då att Saab kanske inte är världens bästa bolag. att Det kanske inte ens är en bra investering. Nej. Men, men, det är inte men, av de men principen känns lite knasig. Och nu, ja. har det ju, nu har det ju ett antal fondbolag då backat och tillåter igen investeringar i, ja. i Saab. Och det var väl i hälften timmen och smula pinsamt. Men nu på det pågår ju någon slags normalisering. Idag. Men, men det är svårt att veta. Det. vad Är liksom ägget eller hönan? Är det tjänstemän på fondbolag stora liksom pensionsstiftelser, som har aktivt beslutat att vi ska utesluta av och sen så får vi bara marknadsföra det här som att det är av goda anledningar? Eller kommer det nerifrån, liksom, från spararna som har bara godtyckligt fått för sig att vapen inte är bra? Om du vi befinner vill... dig i en rådgivningssituation med din personliga bankman och så säger bankmannen vill du investera hållbart. Ska du, svara, ska du svara nej på det? då? Nej, det, det kan man ju inte. Utan du måste svara ja. Så där har du svaret på den frågan. Ja, Det är sant. <laughs> Okej, det är nog tjänstemannastyrt. Ja, det är, det är liksom, vill du gå ifrån ditt rådgivningsmöte med en positiv känsla i magen? att du gör någonting gott? Ja, ja. ja, det vill jag. Och Det det är ju egentligen det du säger är ju att... Det här är ju en försäljningsmekanism. Alltså, spela på känslor hos spararna, mm. locka dem till, till det goda. Det, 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 jag, det jag säger är att jag tror att du måste applicera sunt förnuft och förstå vad konsekvenserna av varje enskilt handlande gör. Ja. Sen, sen tycker jag att eh, ESG som fenomen... Eh, det är klart att det är viktiga frågor. Och Många av de här frågorna har hamnat högt uppe på agendan av en anledning. och Det är att det pågår en hel del dumheter. där ute i världen. Ja. Och Bolag som bryter mot de här principerna som listas eh, kommer sannolikt att gå sämre över tid. Eh, både genom konsumentmakt och genom ja. regulatorisk makt. Eh, men du ska inte måla med för bred pensel Nej. och ha någon slags... Det finns liksom ett tiotal olika ratinginstitut som, som väldigt mekaniskt spottar ut ratings och kvantifierar olika faktorer inom det här utan någon vidare eftertanke. Mm. Och Att förlita sig på det i sin förvaltning det tror jag är att göra sina sparare en otjänst. Ja. Så vi applicerar sunt förnuft i vår i ESG-approach. Ja. Och Vi skriver inte under på några breda, marknadsföringsvänliga eh, initiativ med snygga loggor som vi kan lägga på vår hemsida. Nej. De pengarna sparar vi åt, åt våra fondsparare istället. Ja. Så får de dem de som avkastning för Det är det som är ett aktiebolags uppgift att skapa ja. avkastning till sina aktieägare. Ja. Inte att förändra världen. Det är politikens uppgift. Sen kan man ju skapa avkastning genom att förändra världen. Det kan man göra. Men, och, och, och Det är den ni eftersöker, alltså de bolagen som faktiskt skapar en avkastning genom att uh, innovera, genom att ta uh, mänskligheten framåt, och så vidare. så att, uh, Jag gillar det. Det, det, är ett, det är ett perspektiv som sällan lyfts, det du tar upp. Uh, för att Det är just så starka marknadskrafter som har liksom rört sparandet in i en viss folla, mm. och Det du egentligen säger är ju bara... Uh, tänk, efter. tänk på det en och två gånger. Fundera på vad det som faktiskt får en reell effekt. Mm. För Det är då du har gjort en påverkan med ditt sparkapital. Inte bara för att du fick den där lilla stämpeln. Exakt. Det ska inte vara svårare än så. Det, det finns mycket att hugga i här. <laughs> Vi har ju hållit på ett bra tag. Eh, Pontus och Karl, stort tack för att ni kom hit. Till Sparpodden. Tack, själv. tack själv. och eh, önskar er all lycka till nu på den fortsatta förvaltningsresan. Det blir spännande att följa. Man kan ju köpa fonden på Nordens plattform- Protein Select, yes. heter den. och eh, handlas en gång i månaden. Korrekt. Går att köpa en gång i månaden. Säljer en gång i kvartalet. Så är det, mm. just det. just Då får man eh, rida på de här två smarta herrarnas förmåga att hitta bra aktier. Eller hur? Vi hoppas det, ja. även om vi är ödmjuka inför att börsen kan hitta på lite. vill. vad den vill. Men så good. Så so far so bra. So so Jag är övertygad om att uh, ni har kapacitet att navigera i den här svårnavigerade miljön. Men i vilket fall, stort tack att ni kommit hit podden. Dela era idéer till oss och lyssnarna. Och till er uh, lyssnare så vet ni att vi ses hörs igen nästa vecka. ses då. Ciao!